Ni är hjärtligt välkomna till denna fjärde resa på Skogskyrkogården där vi har vår som vanligt eminenta guide Carl-Johan Fred här som leder vandringen då. Carl-Johan Fred heter jag, bor sedan länge i Skarpnäck, jobbat i kyrka och socialt arbete. Idag är jag i Tyresö, det är mitt nya fält, men vi bor kvar här, jag och min familj. Som ni hör är jag ju invandrad och det är säkert många av er också från olika delar av Sverige. Jag är från södra delen, jag brukar säga det behövs det tolk för ni pratar med Torbjörn för hans pappa var från Malmö så att jag tror det ska gå bra. Men det är lite därför jag också tycker det är spännande här med rötter och bakgrund. Vi är många som är inflyttade till Stockholm eller har flyttat mellan olika delar av vår huvudstad. Och det är inte alltid man till exempel på Allhelgona kan åka iväg till Knäckebrohult i Småland eller någonstans och träffa sina släktingar eller gå på kyrkogården. Och då kan man faktiskt göra Skogskyrkogården till sin. Och det har jag och min familj gjort. Vi har bott här många år. Mina barn är stora nu. Men vi har haft en tradition på Allhelgona när vi går hit tillsammans med tusentals andra. Vi har inga anhöriga här men vi brukar tända ett ljus på en grav som ingen tänder på. Förra året var det någon dam från 1880-talet och så tänkte jag, ja, hennes liv förhoppningsvis inte helt glömt. Någon kommer ihåg. Och det är också mycket det jag tycker är spännande här att få berätta berättelser, att vi berättar varandras liv. Vi fick veta att våra vänner på Stadsmuseet som jag har en del kontakt med har en vandring nu klockan, var det klockan 13, 14 idag på engelska. Men då är det väldigt mycket fokus på världsnaturarvet eller världsarvet. Alltså byggnaderna, arkitekturen och så. Och det släpper jag, det har jag sagt till dem också. För vi har haft en del vandringar, bland annat på Stockholms kulturnatt. Och jag sa att jag tycker det är intressant med livsödena. Så ni ska inte hamna i någon slags grav historik här så mycket. Utan det är en berättelse- och kulturvandring. Sjösalakvinnan. Den här damen som fick för sig att Evert Taube var hennes tilltänkte make då, att Astrid, som Astrid Taubes här borta, terrass eller torg, att hon skulle skilja sig från henne, från honom och att hon skulle gifta sig istället. Så gick hon ut den här juldagen 68 och brände ner Sjösala. Det är en av våra tidigaste sådana här stalkerhistorier och den är väldigt otrevlig. Men det är en liten fin grav, för det står inte någonting om detta, utan det står bara lilla mamma. Så att hon var någonting mer än den här psykiskt sjuka stalkern. Och då var det en här som berättade faktiskt att hans mor hade varit kollega med den här damen och hade haft andra positiva erfarenheter. Det är ett litet exempel på det här att vi är mer än bara vår titel eller vårt epitet eller varför vi har suttit i fängelse eller varför vi... Som jag och Torbjörn, varför man är helgon till exempel. Och så där. Det finns andra sidor också i detta. Låt oss påbörja vår vandring. Och det är så att vi har ganska tätt i början. Och sen så blir det lite längre och längre sträckor. Ibland gör vi tvärtom. Men jag försöker göra en vandring så att det ska funka någorlunda. Varmt välkomna. Första stoppet alldeles strax. Vi måste släppa fram... ordföranden, för jag har gjort en kupp idag. Sen ljudet på strax här. Skulle du vilja berätta lite? Ja, här står vi framför min familjegrav. Här ligger alltså då min far Gunnar Hallström och min mor Marianne Hallström då begravda då. Och vi är ju en släkt som kommer ner från Skåne och min mor och far träffades i den socialdemokratiska ungdomsklubben 1929 och höll ihop tills de hamnade här då va. Och bägge var ju då politiskt aktiva då under 30-talet och min far kunde berätta många historier om hur de körde i en
en Chevrolet genom Skåne och jagade nazister på deras möten då. De var ju utbredda i Skåne på den här tiden. Så det var en kamp så att säga för demokratiska värden gentemot den då spirande nazismen då. Min far kom ju från en arbetarfamilj. Hans far var spårvägare då, va? Och gamla foton på farfar ser man honom i stilig uniform då, körande spårvagn i Malmö. Och han blev så småningom då anställd i den fackliga rörelsen, min far då, och blev så småningom ombudsman i det som hette Samorganisationen för fackligt arbete i Malmö. Det är alltså föregångaren till nuvarande LO-distrikt då, va? Och där upptäcktes han då så småningom och det finns en historia om när han då blev erbjuden att bli ordförande i det då ganska blygsamma Svenska kommunalarbetarförbundet då, och de frågade hur det gick till, och då svarade jag, ja, han har väl gått och integrerat i korridorerna då, men han hade ju vissa förtjänster, min far, på den här arenan. Så 1948, samma år som jag föddes, så flyttade vi upp till Stockholm, till det då nybyggda området Björkhagen då, va? Så att vi fick då så att säga en vanlig trerumslägenhet på Simrishamnsvägen i Björkhagen. Och där i Björkhagen blev jag kvar i 65 år då, på tre olika adresser då, va? Och fortfarande har jag ju mitt hjärta kvar i Björkhagen. Sen utvecklades ju kommunalarbetarförbundet genom den stora expansionen av den offentliga sektorn. Han skällde på regeringen och så, trots att han var socialdemokratisk, och tyckte att de gjorde inte tillräckligt för folkets flertal då, va? Speciellt hade han ett lite öga till Gunnar Sträng, som han tyckte sparade och var återhållsam i mångt och mycket då. Jag vet mycket väl att han var ju en av tillskyndarna till ATP-reformen och var mycket ute på möten och så där på den tiden då, va? Och han levde ju så länge så att det började ju svaja med ATP-reformen. Han tyckte det var ju strunt prat. ATP-reformen var fin och den kunde gott stå an för tidens tand då. Ja, och vi vet ju alla här hur det har blivit då med pensionerna efter 90-talets pensionsuppgörelse då. Ja. Visst kan man söka en fond, Gunnar Hallström? Ja, finns då. När han avgick som ordförande 1973 efter 25 år på sin post, han blev ju närmast legendarisk, så samlade medlemmarna ihop pengar som en gåva då. Och då fattade han ihop med familjen beslut att det skulle bli grundplåten till Gunnar Hallströms stipendiefond, som skulle uppmana unga fackliga medlemmar till studier då, också utomlands. Min far var ju också ordförande i den här internationella organisationen för stats- och kommunalanställda då för hela världen. Och jag har fortfarande många minnen från hans resor utrikes och hur ofta jag hämtar honom på Arlanda efter de här resorna då. Tyvärr blev min mor ganska
illa sjuk efter 60-årsåldern och dog ung, 68 år gammal, 1979. En liten anekdotisk historia det är att hon var en kvinna som tog för sig och ofta tillfrågades om olika saker. Då. Så dåvarande storpampen i socialdemokratin i Stockholm, Albert Aronsson då. Han ringde hem till oss ibland och pejlade läget hur det var och frågade: ja, är det någonting ni behöver där i Björkhagen och med omnejd? Ja, och då visste hon ju att unge Torbjörn var väldigt intresserad av idrott. Så då sa hon: ja, vi behöver en idrottsplats. Och ett par år efteråt så fanns Kärrtorps idrottsplats där. Så att jag brukar tillskriva hennes uppmaning till byråkraterna i stadshuset att det är hennes förtjänst att den finns. Det är naturligtvis överdrivet. Gösta Rybrandt, som dessutom har bror Stig Rybrandt som finns begravd i Minneslunden. Ingen som jag kände till, men när man sen går in på Wikipedia, det är det som är det roliga ibland när man håller på att botanisera, det är nästan som man håller på att fastna, så insåg jag att det här var ju en av många slitvargar under 1900-talet. Violinist, journalist, populärtextförfattare, översättare, underhållningsförfattare, dagtidningskursör, sångtextförfattare till revy och schlager. Han studerade vid Musikaliska akademin och var sen violinist och solist vid bland annat Svensk Filmindustris orkester under ett antal år. Passade också på att skriva lite kriminalromaner när man ändå var i farten. Och slutade sen som musiker. Var även kursör i Aftonbladet på 40-60-talet. Och kanske det är någon av er som är senior plus som möjligtvis minns en mycket ökänd och rasistisk recension av Louis Armstrongs konsert i Stockholm 1933. Eller hört om den i alla fall. Jag ska inte citera, men den har gått till historien som en sån här: så får man inte skriva. Han hämtade igen en hel del och var med och skrev radiomanus, vistexter, revysångtexter, bland annat för Kardemumma-revyerna. Och ett antal sångtexter, bland annat en favorit från Sara Leander, skrev ganska mycket till henne. Sång om syrsor, sången om herr Abel, ett herrans undergåtor med flera. Och en sång som fortfarande är lyssningsvärd, som man faktiskt hör ibland, det är just den svenska översättningen av Try to remember the days of September och så vidare. Minns i november, som Pelle Myran gjorde på sin tid och som fortfarande används. Sen höll han på med, det var nog också ett sätt att få in mycket pengar. Han skrev översatt åtminstone 37 stycken musikteaterverk mellan 1940 och 66. Showboat, Kiss Me Kate, Guys and Dolls, The King and I, West Side Story, Hello Dolly med flera. Och skrev även originallibretton till två musikaler som aldrig sen blev uppsatta. Det ska vara spännande att se. Kaviar var den som hette, eller Kaviar. Och sen var det Döden i Venedig. Och i 20 år samarbetade han med teaterförläggaren och producenten Lars Schmidt. Och är det någon som vet vem han var gift med? Ingrid Bergman. Helt rätt. Och under den perioden så var han också med och gjorde den, ska vi se, den mest populära av hans, kanske mest känd, ska vi se om ni känner igen den här melodin. Reklam. Professor Higgins,
granskar räv, rev en annan räv. Den spanska räven rev en annan räv. Vad var det? Den spanska räven rev en annan räv. Igen? Den spanska räven rev en annan räv. Jag tror hon kan det. Jag tror hon kan det. Den spanska räven rev en annan räv. Vid Gud hon kan det. Vid Gud hon kan det. Var var det räven gick och klev? Ibland säg, ibland säg. På denna spanska räv. Ja. Ja. Vilken musikal? My Fair Lady. Jag var faktiskt vid Covent Garden i slutet av juni, så jag gick faktiskt och tänkte på den här. Det här är en klassisk, den kanske mest klassiska inspelningen i Sverige med Jarl Kulle och Ulla Sallert. Det gick jättelänge i Stockholm. Och hon sjöng ju rätt här, men vad är det hon egentligen säger när hon säger fel? Ni som är stockholmare. Right. Exakt. Han har alltså översatt den här cockney-dialekten, the rain in space stays mainly in the plane och så vidare. Och så har han, var han väldigt klok, det är Rybrandt, för han översatte det då in till stockholmska. Så han gör en bra kontextualisering. Det är så man ofta, man klarar av att göra det där så att det verkligen sätter sig. Det här har blivit liksom ett svenskt uttryck nu, man vet ju, känner ju till detta. Och den här översättningen av My Fair Lady har använts faktiskt oavbrutet ända sedan 1959. Först 2003 gjorde man två större omarbetningar, en på Östgötateatern där man lät Eliza tala östgötska och sen en Helsingfors-variant där hon fick prata finlandssvenska. Men de bästa replikerna och sångtexterna finns kvar. Ja. Som sagt, en av många slitvargar i svensk kulturhistoria. Kanske är lite glömd idag, men de här verken lever kvar. Så tänk på det nästa gång de sätter upp. Ni vet, de kommer tillbaka gång på gång. Några av de här klassiska musikalerna. I höst är det ju Änglagård, det är en helt ny musikal. Men då och då sätter man ju upp de här. Jag såg den för, när var nu det, ett antal år sedan, 15 kanske, med Tommy Körberg och Helene Sjöholm. I den här. Fast bäst den gången var Henrik Dorsin som professor Higgins, som kommer ut i en fullständig svada, 10 minuter lång monolog och bara tar över eller förstör föreställningen hur man vill. Vi ska fortsätta lite i kulturens värld, 50 meter ner. Välkomna! Gick förbi här borta, jag berättade för några att den fanns inte med i vandringen, men Rut Böcker, alltså, så ligger sonen begravd där, Jan Häggqvist, och det är pappa till Carola Häggqvist. Så den av en filmare så här om året, ni vet det var i Let's Dance, så skulle de faktiskt göra ett program där man skulle hylla någon som har betytt någonting och inspirerat i dansen. Så hon och sonen Amadeus var här och la ner blommor på pappas grav. Mamman är begravd uppe i minneslunden här. Mamma Häggqvist. Här är en väldigt fin gravsten. På båda sidor står det mycket text. Men den som är begravd här, en av dem, står faktiskt inte med. Utan det här är ett här klassiskt exempel på när man kanske begravs i sin makes släktgrav eller liknande. Och så är det i det här fallet. Precis, jag får rätt sida fram. Så. Nine Kristin Jönsson föddes i Stockholm på 20-talet och dog 2011. Var en svensk författare, manusförfattare och skådespelare. Studerade vid Göteborgs stadsteaters elevskola och fortsatte sen på Norrköping och Malmös olika teatrar. Filmdebuterade 1946 och medverkade i ett antal olika filmer. Hon var gift med Paul Lindblom och har dottern Sissela Lindblom som faktiskt är journalist och författare idag. Det är rätt intressant, i slutet av, eller en bra bit in i sitt liv, så börjar hon skriva böcker. Och det finns en lång lista här på böcker som faktiskt hon har skrivit och som finns på biblioteket. För något år sedan var vi på
där borta, Eva Dahlbäcks grav, ni som var med då. Och Eva var ju en av de stora skådespelerskor på 50-talet som sen tröttnade, eller så var det, ni vet, de fick inte de där rollerna längre. Eller man var trött på att spela städerska eller barsk husmor eller någonting sånt. Så hon började skriva böcker och var författare. Och det var samma sak med Nine Kristin Jönsson som slutade skådespela. Och jag tror också det var samma sak någonstans där vid 40-årsåldern. 50-60-tal och började skriva romaner. Det är ju fantastiskt att kunna skola om sig och hitta nya vägar i livet. Men det är också väldigt tråkigt att man ska ibland behöva ändra sig på grund av att kroppen förändras eller vad det nu är för någonting. Och ni som följer filmvärlden vet ju att det är en stor diskussion i Hollywood om det här med kvinnliga roller och att få någonting mer än att bara spela bimbo eller vad det nu är för någonting. Så jag tycker mig kunna se lite faktiskt ett uppsving för lite köttigare eller matigare roller. Om ni tittar idag på en del film så är det faktiskt en hel del av våra 70- och 80-plussare. Jag såg nu den här The Book Club del 2 kom ut och där är ju Jane Fonda, hon är född 37 tror jag. Och sen ett gäng till. De ser inte ut så gamla, de ser lite yngre ut faktiskt. Men i alla fall så spelar de mogna kvinnor. Det fick inte Nine Kristin Jönsson vara med om, men hon fick skriva och är då alltså idag begravd med sin makes släkt. Jag ska visa en bild från en av hennes mer kända filmer. Hon fick, kan jag skicka runt, jag kan visa den här. Var med i Ingmar Bergmans, en av hans tidiga filmer, Hamnstad från 1948. Och ni som är hemma på veckodagarna, måndag, tisdag, onsdag, vet ju att SVT kör ju alltid sommarbio och sen är det höstfilmer då, de här matinéerna. Varvar Åsa-Nisse Edvard Persson med lite mer kulturellt tunga filmer. Hamnstad tror jag visats den här sommaren. Här har vi en ung Nine Kristin Jönsson. Hon gjorde faktiskt några saker till med Bergman. Och en intressant sak var 1950, på 50-talet. Var hon med, följde med Ingmar Bergman ner till Malmö när han var där en tid. Och spelade en pjäs som heter Trämålning. Den blev hyfsat populär, men filmen som han gjorde på den blev ännu mer populär. Det är en av våra mest ikoniska filmer, nämligen Det sjunde inseglet. Så hon var faktiskt med i förlagan och spelade pjäs som sen blev den här Oscars nominerade. Och då vet en del av er också på tal om den att vi har faktiskt besökt Bengt Ekeroths grav, han som ligger begravd lite längre borta, som spelade Döden. Och det har ju blivit en kommer inte ihåg någonting annat än från den filmen så kommer man ihåg den här scenen med Max von Sydow och Döden. Jag är ju från Skåne, vi har varit nere vid Hovs hallar och försökt leta upp. Men man vet inte exakt vad den här grottan är. Utan det var bara något man råkade hitta. Åh, vilket bra ljus! Ja, men nu kör vi här. Och sen glömde man vad det är. Men folk är fortfarande där och letar efter den här ikoniska. Åker du till Hollywood eller utomlands och du börjar prata om svensk film och börjar prata så kommer alla att citera den där, för de känner till den. Woody Allen gjorde ju en ganska rolig skämtfilm om detta när han bygger på att han inte känner igen Döden. Han vet inte vem det är som han pratar med. Han har ingen aning och Döden blir väldigt förnärmad. Så. Nine Kristin Jönsson spelade i förlagan på 50-talet. Ja, vi ska gå vidare till faktiskt politikens värld igen. Men jag tänkte lyfta från politik till lite en annan nivå. Det är 100 meter åt Torbjörns håll. Får vi ta den historien? Vi har faktiskt berättat det. Ni kan den, ni som har varit med ett tag. Men det är en sån här. Man kan ju välja efter behag beroende på vilket lag man hejar på. Men det är en djurgårdare som ligger för sitt yttersta. Han är gammal och sjuk och har levt ett långt liv. Och samlar sin fru och sina barn och barnbarn. Och tar tunga andetag och så säger han, jag har någonting att berätta. Och de är ju livrädda att han ska visa att han har något utomäktenskapligt barn. Eller att arvet är förskingrat eller sådär. Men det är värre än så. För här precis innan han tar sitt sista andetag så säger han att
Han har faktiskt gått över till Djurgården. Och sen dog han. Men han precis lägger till motivationen. För det är bättre med en död Djurgårdsfan än en bajare. Man kan välja efter behag naturligtvis på vilket lag man... För vi är, Nacka ligger begravd 100 meter ifrån upp i den riktningen. Här, kära vänner. Jag är ingen megafon för socialdemokratin. Det råkade bara bli så här då idag att vi har ett statsråd, Bengt K.O. Johansson, ni som kommer ihåg på 90-talet. Också en av de här slitvargarna. Vi har ju en del kändisar, kända från både höger och vänster och i mitten. Och sen är det ju det som man glömmer efterhand. Ja, men... Och sen så kommer man ihåg, ja men just det, han ja, eller på hans eller hennes tid. Johansson föddes nere i Sandared, men bodde väldigt länge i Stockholm. Var en av de här som jobbade mycket inom S. Och var först, studerade vid universitetet i Göteborg och blev lärare. Men han plockade sen som sekreterare åt statsminister Tage Erlander. Jobbade på Finansdepartementet, Arbetsmarknadsdepartementet och blev statsråd i regeringen Palme senare. Var också biträdande finansminister eller något som heter löneminister. Det var när jag var tonåring på 80-talet. Jag har faktiskt glömt löneminister, men finansminister och sen sista posten var civilminister 88-91. Flyttade tillbaka en tid ner till Västergötland, var Älvsborgs läns landshövding en tid och sen också ansvarig inom miljömålsrådet och jobbade mycket som medlare i arbetsmarknadskonflikter. Gift med Sonja, socionom, och efter hans död samlas hans privata arkiv som omfattar cirka 70 hyllmeter på landsarkivet i Göteborg. Ja, jag kan inte säga så mycket om hans livsgärning, men jag har fastnat väldigt mycket för det här att, att i gamla tider så står det väldigt ofta disponent och ni vet de här sakerna. Här är ett typiskt modernt exempel på hur familjen tänker på ett annat sätt. Bengt K. O. Johansson, statsråd, viktigt, familjefar, viktigt, men livsnjutare. Så kom och titta på det här. Och det där säger någonting om vår tid och jag tror det är någonting positivt faktiskt. Det är en värld som är allt mörkare och vi tycker ibland att som någon sa det var bättre förr, ju förr desto bättre. Så är det inte så alltid. Vissa saker tror jag blir faktiskt bättre och bland annat är detta att vi ser varandra som mer än bara titeln. Ska det för eviga tider stå disponent eller statsråd? Är det det som är viktigt? Familjefar var också viktigt och livsnjutare. Det vet jag inte vem som har liksom satt den titeln. Jag tycker det är ganska intressant. Så det kan man fundera på. Och det, om inte annat så kanske det är en del av hans livsgärning som består i det här att fast man har suttit i regeringen så kan man då på ett enkelt sätt begravas på Skogskyrkogården och så kan man lägga till ordet livsnjutare. Gå gärna någon vandringar själva och titta på en del av de lite nyare gravarna. En del är lite komiska, men det är också så att man lägger gärna till någonting musikaliskt eller någonting som varit ganska personligt. Och jag tycker det är rätt fint. Så att inte det här med titlarna eller vad man har gjort är det enda som består, utan det är någonting mer än så. Vi ska gå tillbaka till... Ja! Precis. Ja, det ska jag upprepa. Vi var ju nära den graven. Vi var ju där i förfjol tror jag det var. Rune Överman, känd jazzmusiker. För de yngre så är hans son mer känd då. Clarence Överman som spelar klaviatur i Roxette bland annat. Men Rune var ju känd, ja. Just det, han var ihop med Sylvia Vrethammar länge. På hans grav som ligger där borta så är det faktiskt pianotangenter. Och så står det, take care but have fun. Och så får man själv tolka det. Finns en annan, jag tänkte vi ska lägga på den. Också en jazzkille åt andra hållet. Vi gjorde det här om året så vi tar inte den. Vi ska ta en annan musiker åt dragspelshållet. Men åt det här hållet finns det en annan där det faktiskt är en kille också. Jag ska kolla upp det till, men där står så här. Här vilar, i väntan på nästa spelning. Jag tycker den är rätt bra.
Det är den, visst är det den. Innan vi avslutar idag, säg, påminn mig om den så jag får skriva upp den, för den är så fin faktiskt då, i väntan på nästa spelning. Jättebra. Men vi ska faktiskt gå till 150 meter åt det hållet till en annan musiker som många inte känner till eller vet vem det är, men har hört någon av hans 3000 inspelningar. Han var med bland annat i Flickor i Flores. Just. Han är väl den som är mest multi-instrumentalist. Han utbildade sig till möbelsnickare, men sen gick han över lite instrument. Så när han var med i Karusellen 1953 så spelade han La Paloma på 18-19 instrument. Oj. Och han är känd som basröst. Ja, han var en bra bas. Och sen en annan grej. Alltså på 40-50-talet gick program i radio 4 kring en flygel. Och då sa avslutade till Paul Lennon med att säga till Oscar: där borta vi är cigaretten, där borta vi flyger. Men Oscar han röt inte. Här var en liten bonus. Jag tänker att vi kanske kan återkomma till det. Flickery Flies och Paul Ramel kollega här, Oscar Rundqvist, multi-instrumentalist. Spännande. Han var med i filmen Ratata. Ratata, ja. Badscenen i bastun här. Alltså vi har ju levande Wikipedia här. Det är underbart. Vem behöver dator? Sen bodde han i Stureby, Rundqvist. Dessutom bodde han i Stureby. Tack. Det är ypperligt, för vi har bara 50 meter ner till nästa, så att det är ju väldigt, och det här ska noteras. Tack så mycket. Vi fortsätter ner till nästa. Då ska vi se, kära vänner, och välkomna åter. Spännande hörni, det är de här sakerna som är intressant med de här livsvandringarna, faktiskt kulturhistoriska sådana. Vi har en mycket känd släkt här, Lövsläkten, och Ricke Löv var ju en känd musiker under väldigt lång tid. Svensk dragspelare och kompositör. Miguel här någonstans, det var, han, jag tror att han bodde de sista åren i Tyresö faktiskt, där vi finns och jobbar. Under lång tid kapellmästare för Carl Anton i Vita bergen som SVT har sände under 80- och 90-talen. På 50- och 60-talen, man backar bandet, spelar han tillsammans med Göte Lovén som han lärde känna på 40-talet och Giovanni Iaconelli i olika radioprogram, och efterlämnar sen mer än 3000 arrangemang i Sveriges radios notarkiv. Och tittar man på Wikipedia så är det mycket dragspelsskola för piano och knappspel bland annat. Och nu ska ni få höra ett gammalt delar av ett gammalt örhänge, och om ni kommer ihåg det här, det finns ytterligare en koppling till Skogskyrkogården. Renar han ofta stötte på. Många tror kanske att vi är på livets hav nu för tiden, vi frestade som då. Ätjes med, tänk på alla fridagsbaden, där somnar jaden, går i trikå. Den är den synen jag haft, jag med ögonen på skaft, hugga sucka i tyst som så. Smidiga figurer, ljuliga konturer, det är saker det för en verklig musnär. När de tar en klippa, ett nakna trippa, åta sig ett sova på ensliga skär. Hör den röd, farligt, farligt, det är bästa blunda när vi ser som den. Ja,
Är det någon som vet vem denna kuplettsångare är? Åh, vi har ett helt kul här av Sune Mangs. Löf gjorde ett antal sådana här kända både dragspelsbitar och gjorde lite covers på de här gamla klassiska Tåb och lite sådär. Men gjorde också en del av sånger av det här slaget. Du har ett tillägg, ja? Jag tänkte att något som kanske många äldre kommer ihåg, det var mellan 1965 och 71 så gick det ett program i radio som heter Våra favoriter. Så där Gnesta Kalle var kanske den mest kända. Och de jobbade ihop. Och där var Ricke Löf kapellmästare. En annan grej kan jag säga att han hade en fru som hette Inga Löf som jobbade på Skap på Stim. Och henne har jag pratat med flera gånger om äldre kompositioner och sådär. Häftigt. Det var ju som i första Moseboken, Inga Löf. Ja. Ja, det är jättebra. Kanon. Det finns ju en liten, det är sån här liksom kupletter som de har glömt, så säger en del äldre, ja men det där kommer jag ihåg, och så ibland så dyker det upp. Det finns ju faktiskt en ny kuplett tradition. Jag nämnde Henrik Dorsin tidigare, han har ju fört det här vidare. Jag har ju sett den här Karl-Bertil Jonsson nu vid två olika tillfällen, han har gjort ganska mycket annat. Och han är född 1977 men har en gammal själ. Men det är ganska roligt för det där har ju liksom dykt upp igen på lite nya sätt. Sune Mangs grav har vi ju faktiskt besökt. Han finns begravd åt det hållet här på Skogskyrkogården. Tyvärr är det väl så att pratar man med yngre personer så är de mer bekanta med hans brorson Peter Mangs, som ju var Malmös motsvarighet till Lasermannen här för några år sedan. En väldigt tragisk historia. Pratar vi med kyrkfolket så hans avlägsna släkting Frank Mangs var väldigt välkänd. En av våra största predikanter någonsin inom kyrkvärlden som var från Finland från början. Men vi ska, det för lite för långt för att gå vidare med det. Just det, en annan som Ricke Löf också spelade mycket med var Erik Öst, som finns också begravd här på Skogskyrkogården. Så det får vi ta vid ett annat tillfälle. Hade jag förberett en gammal bekant, Kalle Dolk, så skulle du ta med dragspelet och kört några små visor. Och så hade vi tagit några kupletter på det. Ja, det hade kostat. Vi tar en sista kommentar innan vi ska gå vidare till finkulturens värld. Ja, jag har faktiskt haft Ricke Löf som dragspelslärare tillsammans med Conny Sam och André Walter när jag var barn. Så att han är inte helt okänd. Trevligt. 100 meter ner i det här buskiga området. Välkomna. Välkomna tillbaka. Jag nämnde fin kultur. Ja, är det någon skillnad på fin och ful kultur? Man kan väl ha både och, tänker jag. Stockholms kulturfestival pågår in i stan och där är en del mycket speciella inslag. Men de kör också dansband i Kungsträdgården. Så att jag tänker att varför kan vi inte ha allt och både och? Jag har själv, bland de frågorna med så här, har du någon sån här skämskudde? Men jag har inga skämskuddar. Jag kan lyssna på allt som jag tycker är bra. Är det bara en bra melodi så spelar inte någon större roll. Men jag tycker också om det som är lite tungt. Om det får en att tänka och känna lite. Jag nämnde finkultur. Jag vet inte om det är det. Men Strindberg ger ju i alla fall vissa signaler. Det finns ju en, åtminstone en stor Strindberg-släkt som har rötterna också bakåt mot Finland. Och då är det ju så att man är på olika sätt släkt med varandra, även om det är på långt håll. Nu ska jag se så att säga rätt här. August, får inte säga August. Det var ju en hang-up hos Ingmar Bergman på tal om finkultur. Ni vet ju det, att man fick vara tvungen att säga August. För att han tyckte inte om att man sa August, utan det är August Strindberg. Där finns ju släktingar kvar. Kanske någon av er som är släkt, jag vet inte. Det finns en prästkollega som heter Kåre Strindberg som är bekant och jobbat nere i Skärholmen bland annat. Men här har vi Göran Strindberg som är en del av den här stora släkten. Född 1917 i Hedvig Eleonora och död 1991 i Ystad. Han var en av de här, inte en av kanske de största eller mest kända, men gjorde väldigt mycket filmfotografi. Han filmade mycket under 30, 40 och 50-talet. Jobbade på Europafilm som B-fotograf först. Sen blev han A-fotograf på Sandrefs på 40- och 50-talet. Och frilansade från 50-talet och framåt.
På 50-talet var han främst aktiv i Tyskland där han gjorde ett 10-tal filmer och bytte sen medium, precis som var författare här tidigare, och arbetade för Sveriges Radio på 60-talet, lärare vid filmskolan fram till 70-talet och kursledare vid Dramatiska institutet. Det finns en lång lista på filmer, och det som jag tycker är lite kuriost är att något av det sista han gjorde är att han fick hinna med att göra lite för Disney på 60-talet. Men innan dess så var han med och plåtade några av våra absolut mest kända stora filmer som ni säkert känner till. Fröken Julie, 1951 av Alf Sjöberg, som jag tror var den första guld, eller i Cannes, lejonet i Cannes där som vi fick faktiskt då innan Bergman han plockade in år efter år. Men det var Strindberg som var fotograf på den. Vänder vi blad så vet jag inte om det är fin eller ful kultur, men 53 kom Hon dansade en sommar. Nu nickar ni, nu känner ni till det här. Ni vet den här klassiska filmen som bland annat ju var med och myntade begreppet den svenska synden. Lägg märke till, hade varit idag hade man inte gjort en sån här, men man har ju faktiskt satt bokstäverna för Ulla Jakobssons ena bröstvårta så det inte ska synas riktigt vad de håller på med här. Så det är ju lite självcensur, men det var ju en annan tid att på något vis, ja, det här var den svenska synden. Den var ju väldigt välkänd, liksom den här Änglar finns de, och sen så exploaterade Bergman och en del andra vidare på detta. Jag vet inte vad Strindberg tyckte om det egentligen, för han hade gjort Fröken Julie 2 år tidigare. Men tittar man på de här idag så är det ju väldigt fina filmer, oerhört oskyldiga. Men om man sätter sig in i en annan tid så kan man tänka att det här var ju lite för mycket. Filmräv som gjorde väldigt många olika filmer under 40- och 50- och 60-talet. Och även om han kanske är glömd så lever filmerna kvar. Både på de här eftermiddagsmatinerna och lite då och då i våra filmklubbar. Vi ska hålla oss kvar lite grann i filmens och medias värld. Nu ska vi gå en liten promenad här på 5-6 minuter. Och sen så har vi de sista stoppen. Men följ mig åt det hållet. Nu mina vänner ska ni få höra ett klassiskt klipp från denna herre. Och Anders är redaktör på en tidning, en av de många rocktidningar. Den här, den heter Rocketen som han ger ut, och den har hårdrock. Ja, det är den typ av rock som vi har läst rätt mycket om i tidningarna, bland annat det amerikanska bandet Wasp, We Are Satan's People, vi är Satans folk. Vi ska få se en del utav det här i bilder som vi har fått från Barnjournalen som hade ett team på plats när den här gruppen hade en konsert i Stockholm alldeles nyligen. Världens äckligaste rockgrupp, det kallar många den amerikanska hårdrockgruppen Wasp, som besökte Sverige i veckan. Ja hörni, nu förflyttas jag tillbaks till min barndom, ungdom 1984. Miguel var några år äldre då också, men det var ju på den tiden man köpte tidningen och Okej. Och något år senare så var det som man ofta affischer där man kunde välja sida. Jag vet något år hade de ju verkligen två av de liksom mest upproriska bilder man kunde tänka sig. Det var Wasp då ju, Wasp, som förmodligen betydde någonting annat. Och på andra sidan var det Samantha Fox som då var något lättklädd. När jag berättar det här för mina barn så tror de att det inte är sant. För att idag på nätet är vi inte så väldigt pryda, men i verkligheten så är folk väldigt försiktiga. Men på den tiden så var det mer så där att man kunde sätta upp sådana här affischer. Det var ingenting konstigt, men man var ganska pryd kanske i relationen med människor emellan. Så tidernas värderingar ändras. Jag är ju aktivt kyrklig och kristen, och det där är ju lite intressant när man frågar folk, kända personer, har du en tro? Så säger de, det vill jag inte prata om, det är privat.
Men de kan berätta om första gången de blev av med oskulden i detalj. För 100 år sedan var det helt omöjligt. Och i de flesta kulturer världen över så är det fortfarande så att man pratar inte om det sexuella på det sättet. Men man kan prata om tro och livsfrågor. Jag gör ingen annan bedömning. Jag säger bara att det är intressant hur värderingar kan ändras över tid. Sivert Öholm har varit en del i detta. En av våra mest kända och kontroversiella programledare. Jag växte upp med honom på de här Svar direkt och Kvällsöppet. Och jag hade en kompis som alltid var lite före. Så sa han, man kan skicka in till SVT en önskan och sen filma dem. Det här var långt innan reality-tv och sådär. Men det fattar man att om man blev filmad kunde man liksom bli känd och så. Så jag skickade in en önskan om att få åka till Afrika på safari och så skulle de filma. Behöver jag säga att jag fick inget svar på detta. För det var annat så. Kvällsöppet. Och sen var han också med under 70-talet och startade det som var Hela kyrkan sjunger från 1973 till 83. Som senare fick en liten avläggare i Minns du sången. Och i torsdags kväll, Sånger från Nashville, det är den samlade kyrkeliten som åkte över i våras och spelar in fantastiska sånger. Titta på SVT Play om inte ni har sett det. Underbart, faktiskt både nytt och gammalt. Sivert Öholm var en av våra mest kända medieprofiler. Kontroversiell enligt många, väldigt ödmjuk som liksom person i hans sätt. Men han kunde ha rätt benhårda åsikter bortom de här programmen. Och det här är ju ett sådant här exempel när man tog upp det här med hårdrocken och förfasade sig över detta en bit in på 80-talet. Anders Tegner och Sivert Öholm han mötas innan Sivert dog 2017. Och det finns också klipp på detta i någon slags försoning där Sivert inser att ja, men vi drog ju på lite för det blev ju bra tv. Det var ju precis efter, ni vet, han motorsågsmassakern och hela den diskussionen. Och Anders Tegner kunde väl också erkänna att det var väl kanske lite för mycket med de här kastade köttbitar av blod och sånt. Idag kanske man har tyckt varit hemskt för att av veganska skäl att man kastar ut gristarmar och annat på publiken. Var du Miguel på någon sån konsert? Nej. De spelar ju faktiskt här om året och det roliga med den här Blackmore är det väl? Som? Att han, sångaren, här. Blackie Lawless. Blackie Lawless, förlåt jag blandade upp. Blackie Lawless. Har ju själv idag gjort en andlig resa och kallar sig en kristen idag. Så att vissa av de här sångerna sjunger inte. Det är bland annat den här Like a Beast när han ändrar texten på. Men tillbaka till Öholm. Ja, vi har ju många speciella profiler. Och det är inte alltid man tycker om dem eller tycker som dem. Men de saknas oss om de inte finns där. Det kan vara en Jan Gio, det kan vara en Sivert Öholm. Han föddes in i ett baptistpastorshem och uppvuxen i frikyrkliga kretsar. Hamnade mycket inom medievärlden och sen så gjorde han väl en del kontroversiella uttalanden på 90-talet framförallt och lutade väl rätt mycket åt det kontroversiella hållet. Och när man sticker in sin hand i Israelboet, ni vet han för och emot, då vet man att nu är det fara och färde. Jag tror att han bevarade både liksom sin tro och att han som person var en ganska ödmjuk människa men visste att i media då ska man spela ut det här. Jag hade en vandring med seniorer från Kyrkans Värld i tisdags och då var det en som jag jobbat länge med, faktiskt Sivert Öholm. Han sa att han var en oerhört fin person, privat och var väldigt generös och hade faktiskt ett problem att skriva. Jag vet inte om han hade dyslexi men han behövde hjälp med det där. Men det är ju som ni vet, många så när de framträder på tv då blir de en annan person. Det är som att man förbyts. Och det är lite så medialogiken finns. Han dog efter en tid i cancer och hade då varit omgift med Gitten som jobbar också med Israelfrågor idag vet jag. Ja, skulle hans arv, jag vet att han har skrivit många bra krönikor och mycket annat, men skulle allt det där glömmas så kommer vi i alla fall ihåg den här kända tv-intervjun från 84 med Wasp. Titta på den någon gång på YouTube för det är roligt att få flytta sig tillbaks. Och det är så också, där är en liten flicka som läser en dikt. Och det visar sig sen efterhand att hon har blivit tillsagd att läsa den här, den är ju skriven av programmakarna, att hon har blivit utsatt för det här hemska våldet och så vidare. Så att redan då fanns det ju en del mediedramaturgi, det är inte bara idag. En kontroversiell och spännande medieprofil. Det finns fler idag. Men ibland kan jag ju sakna en del av de här som ändå var lite hyggliga privat. Idag tycker jag att man har tappat en del av det här. I alla fall på nätet.
Vi ska fortsätta med en annan medieprofil. Ett par några meter bort och sen har vi sista stoppet hos en regissör. Så välkomna. Jag har mitt liv här i grottekvarnen. En snorlig puss, en missad buss. Sliter och knog för Bosse och barn. För alla utom mig själv. Mer vavlingen. Med drömmar som jag måste klämma in. Mellan dagens hämtning och lämning. Men dagarna går, vi till veckor. Ser du stjärnorna som tindrar över skarpet? Kan du sångerna under här i skarpet? Och de ropen och gott om skratten. Och då reser genom natt. Och färgas form och skrivet i en rosa dagen. Man kan nästan tro att livet är ett slag. En inställd dans, en missad chans. Men jag har en dröm om en ton och tjejning. Och en jävlar mig refräng. Medan vibblar av konsum och fritidsgård. Där har ni min stund på jorden. Och de dagar som går blir till veckor. Var det hösten 2013 eller 2014 så var Ingla och jag på den här generalrepetitionen på Cirkus innan man släppte dagen efter den stora premiären då på Livet är en schlager. Och det var en ganska häftig upplevelse att komma in till stora Cirkus och sen ser man då Skarpnäck uppbyggt med de här tegelstenarna och tunnelbanan och så vidare. Och några saker som jag sa, ja, de har ju gjort den här scenografin för några år sedan, för vid det tillfället hade var det Adelins som hade lagt ner Miguel, jag tror faktiskt det var så, för de hade kvar, det stämde inte riktigt, men vi köpte det i alla fall. Så här, mina vänner, Bertil Gardell, professor, jag tror inom sociologi på universitetet i Stockholm, fick ett antal kända barn, och jag tror att ni vet de flesta av dessa. En av dem var med och skrev den här musikalen som då heter Stjärnorna tindrar, eller det heter inte Livet är en schlager, men sången heter den här kända Helene Sjöholm-sången. Presentationen kanske överflödig när det gäller Jonas Gardell, han är en av många barn till Bertil. Någon nämnde Mattias, brodern, som jag, vad jag förstår bodde här på 80-talet och med i de här kollektivrörelsen. Jag har sett honom ibland på Södertörns folkhögskola, eller på högskolan på Södertörn. Och jag vet inte, men det känns ibland som att han har fått stoffet från till Livet en slag av, genom kopplingarna till sin bror Mattias som han besökte här under 80-talet. Film och teater. Vi har också en känd syster, Stina, som är välkänd producent och har gjort ett antal väldigt spännande
produktioner. Senast såg jag den här filmen, dokumentärfilmen om kungen. Har ni inte sett den så titta. Inte på de här snaskgrejerna, utan den här när man får följa honom i hans vardag. Och det är Stina som har producerat den. Jag vet inte om det är några nya insikter, men den är väldigt fascinerande. De filmar bland annat kungen och drottningen som åker från Drottningholm in till sitt arbete på vanliga slottet. De sitter i baksätet och filmar, och det är kungen själv som kör med sin fru och kommenterar lite väder och ja, övergångsställen och sånt där. En liten annan bild av kungen. En annan bror är jag bekant med bakåt, Pelle, som också bevarar den här frikyrkliga bakgrunden. Han var pastor i det samfund där jag har min tillhörighet från början. Jobbar nog inte som det idag, men jobbat under ett antal år. Spretigt och ganska spännande. För mig är det här en bild av det här med att vi är, hör ihop, släkt och familj. Vi får många av oss barn och barnbarn, men de blir inte alltid som vi har tänkt. Man får de barn man får, och jag tycker det är spännande med den här bredden i den här familjen. Det berättas bland annat om en andra familj också, som just detta att man fostrar sina barn och sen gör de sina egna livsval. Och ibland gör man ganska mycket som sin förälder, ibland gör man motsatsen. Ibland vill man göra motsatsen, men blir bara mer och mer av en viss förälder. Gardell har ju nästan gjort en, i alla fall sonen, en stor karriär på sin uppväxt. Plockar bort uppväxten och där är inte mycket kvar. Han har gjort en rolig grej en gång när han skojade om när han var på Dramaten, och det var en Ingmar Bergman föreställning där det stod man får inte hosta. Och ju mer jag tänker jag ska inte hosta, desto mer börjar man ju hosta. Och han var så väldigt irriterad på detta och avslutade den här föreställningen med: jag skiter i dina föräldrar, Ingmar, du är 90, du borde ha kommit över det. Detsamma kanske man skulle kunna säga om Jonas med åren, att ju mer man försöker frigöra sig, desto viktigare är det ändå med sina rötter. Och det är inte alltid så enkelt. Mamma Ingegärd finns begravd på ett annat ställe. Jag tror att hon ligger i minneslunden om inte jag minns fel. Det finns också en intressant koppling jag måste dra den här faktiskt när det gäller Jonas, som nu skilde sig från sin Mark här efter många års äktenskap. Och då finns det en intressant skräpningskoppling som jag inte vet om ni känner igen. För 15 år sedan ungefär så fick de ärva, det var faktiskt skrivet till Mark, en stor villa ute i Saltsjöbaden av en mycket intressant entreprenör, mycket speciellt originell sådan. Och de fick den här villan, ja, varför kan man diskutera, det har spekulerats om detta i alla fall, men den tillkom dem i alla fall. Den här Henry som hade den gjorde ju sin början på sin karriär innan han tjänade pengar. Så kom han ju till Skarpnäck på 50-talet och var med att öppna det här Henrys fik, som några av er kanske känner till åt det där hållet. Jag har hört berättelser från de som var med för att han åkte ju dit. Jerry Williams spelade på den tiden, det var ju liksom sån här lite ungdomsgård men lite alternativt, och de hade inte alltid koll på vad som hände där, och det var ju 50- och 60-tal. Där var någon krokodil och någon sån här liten som man åkte dit för att titta och tjuvrökt och vad man nu gjorde för någonting sånt där. Han gjorde alltså sin början av sin karriär på den här Henrys fik, och sen sålde han och gick vidare. Lindelöf hette han, senare tog han sig efternamnet Soludde. Och öppnade faktiskt en restaurang lite norrut efter detta. Just det här Henriks fik blev känt som ett raggarfik, som vi säkert känner till. Och senare blev det, som det står på Wikipedia, ett normalt matställe. Och sen fick man väl lägga ner. En kuriosa apropå detta. Ja, det finns väldigt mycket att säga om det här. Men jag tycker det är spännande att vi får barn. Vi får barnbarn och vi får släktingar som på många sätt är lika oss. Och andra gånger är de inte det, man väljer sina vägar. Jag vet inte om Bertil i unga år hade kunnat se att han skulle få så här speciella och intressanta film- och kulturmänniskor. Men så är det i alla fall. Vem var han? Jag missade lite början. Pappa. Ja, till, alltså, yrkesmässigt. Han var, jag tror han var professor på universitetet i Stockholm. Inom sociologi faktiskt. Så han hade ju ett ganska
annat yrke så, men barnen blev väldigt konstnärliga. Jonas har beskrivit mycket i sina böcker om den här dysfunktionella familjen och mamman som inte mådde bra. Men det fanns en tro med som bar igenom, och samtidigt så var det mycket av psykisk ohälsa i det här. Han beskriver inte jättemycket om pappan, utan det är oftare att de försonades, försökte försonas mot slutet. Jag tror att han fick ja, det var Alzheimers eller liknande, och att de möttes på hans dödsbädd. Men stjärnorna fortsätter tindra över Skarpnäck och nya generationer, våra barn och barnbarn. Nu ska vi avsluta 100 meter upp i filmens värld innan vi får ytterligare en kommentar. Yes. Jag kan inte låta bli, som vi pratar om Henrys fik. Ja. Göra klarhet. Henry är värd lite mer än att han var pappa för det här fiket, som jag faktiskt var med och bygga som tonåring. Och jag var utbildad kock, hade varit på restaurangskolan, och premiärkvällen så stod jag och lagade maten, och ja, de hade musik och allting sådär. Men Henry var också känd från någonting annat som otroligt få känner till. Han var alltså kanotist. Han var en av våra mest framgångsrika tillsammans med Gert Fredriksson. Bara att Gert var mera social och Henry i bakgrunden. Han alltså har paddlat och alltså tävlat i OS. Och det är inte så många som känner till. Jag umgås fortfarande med hans fästmö som är i livet. Marianne som hon heter. Så att han var mycket, mycket mer än den här raggar. Det började med en liten kiosk. Där jag började som 14-15-åring på moppe. Och sedan vidare då när han byggde, fick låna pengar av sociala för att bygga det här, för att fånga upp ungdomarna. Och det var inte bara Bollmoras morsan som med hennes fik, utan blev i konkurrens. Och som sagt, det var jättepopulärt. Krokodilen var en liten krokodil som växte rätt ordentligt. Hamnade sen på Stockholms akvarium. Och sen så att jag, där var det ju en brand och så vidare, och den finns inte i livet längre. Hon som tog över förnekade totalt att det hade funnits en krokodil där. Och jag ska avsluta med att säga att när det här byggdes så Henry, han hade näsa för pengar och så vidare. Och där hade han hittat bland annat ett akvarium som han hade bestämt sig för att han skulle ha. Och det var så på 3000 liter, så det var ganska stort. Och han skaffade glas i, för bara ramen han hade fått tag i. Och så satte han upp det där. Och precis när vi hade lagt golvet, som ett sånt vinylplastgolv som inte tål vatten, så började han också fylla på, och så sprack skiten. Alltihop, så rann ut ungefär 2000 liter vatten på det nybyggda golvet. Och det där slutade med att han var tvungen att så mura, bryta upp golvet och mura från backen under huset hela vägen upp för att få ett fundament till det här gratis akvariet som kommer att kosta ungefär 20-30 000. Det var mycket pengar då. Det var Henry Lindelöf. Då är vi framme efter en liten blandad resa inom kulturens, filmens, musikens och annan värld. Jag ska bara sagt innan vi börjar att här var, upptäckte jag lite nytt här faktiskt häromdagen. En viss Carl, det är mycket vänster, vi har haft både vänster och höger idag tycker jag, men det råkar bli en viss Carl Henrik Hermansson. Ja, här borta sen att gå tillbaka. CH Hermansson. Det kan vi ta vid ett annat tillfälle, men hans politiska gärning har jag inte mycket att säga, men han myntar en viss fras. Det är intressant det där som någon har sagt också. Han håller på ett helt liv med så mycket slitgöra, och så blir du känd för en enda fras eller ett uttryck och så vidare. Likaså är jag här. Jag hade som sagt en vandring häromdagen för ett antal seniorer, och här finns två stycken missionärs grava där en av dem var med och startade det som blev PMU, alltså Pingstkyrkans, Pingströrelsens second hand och sociala arbete. Och lite längre ner har vi ett par, Lagerström, som var med och åkte till Kongo på 20- och 30-talet och var med och startade ett sjukhus som har blivit världsberömt, Pansy-sjukhuset uppe i nordöstra Kongo. Dr. Dennis Mukwege har jobbat där ganska länge med kvinnor som då har att utsatt för våld i krigets spår, och han fick ju Nobelpriset 2018, fredspriset. Jag var inne faktiskt på Stockholm Waterfront. Så det är intressant, en sån här enkel grav, ingen vet vem Oscar och Märta Lagerström är, men deras arbete på 30-talet ledde till grundad av en kyrka och ett
sjukhus där barnbarnet då senare blev Nobelpristagare i fredsmäkleri. Fantastiskt. Vi har kommit fram till en annan person, född i Skåne. Vi började i Skåne, vi slutar i Skåne. Det är en bild av himmelriket. Så Torgny Anderberg föddes i Västra Vrån men dog här i Stockholm. Känd regissör och skådespelare, framförallt regissör. Jag tror så här, när jag läser hans filmografi, att han var som många andra. Tog filmroller, skådespelare, för att få in pengar, för att sedan finansiera många av sina filmer. En del av hans filmer känner ni mycket väl till. Han var ju med och gjorde ett antal av de här kända dokumentärfilmerna från Sydamerika. Vi hade ju Arne Suxdorf på 50-talet, men Anderberg gjorde också ett antal av de här Sista äventyret och Prins med Tella Kampan, om inte minns fel på det där. Och Anaconda var den annan. Var bland annat uppe i Peru i djunglarna där och besökte. Sen varvade han ju detta då med lite andra saker också. Och jag tänkte att vi skulle få lyssna alldeles strax på en sak där han var med. Men däremot, i sommar såg jag om för femte gången Mannen på taket. Mina barn slutade efter en minut. Så, men pappa, det är bara lossas blod på Sabbatsberg. Jag sa, men sluta, var med nu här. Det här är realism. Och det visade sig att Torgny Anderberg spelar ju den här buttre polischefen som kommer dit och skriver. Det var grisblod, så det var faktiskt. Det är grisblod. De får köra några tagningar på det där. Så han varvade med detta. Men han gjorde också några sån här, förmodligen ville han göra de här dokumentärfilmerna. Men fick också göra lite annat då för att casha in. Och vi ska se om ni känner igen den här sången. I en lite modernare tappning. Oj. En lite moderna version från Förortsunga 2006 där man har plockat upp den här I min lilla lilla värld av blommor, en minisång där från, egentligen från 40-talet. Men den som jag växte upp med, det är 70-talsversionen från 74 där Cornelis Vreeswijk spelar huvudrollen tillsammans med lilla Ninni. Och det var Torgny Anderberg som regisserade den tillsammans med alla de här andra dokumentärfilmerna som han gjorde. Och så varvade han då med ett antal sådana här populär roller. Han fick mot slutet av sitt liv också spela i de nyare Beck-filmerna med Gösta Ekman på 90-talet. Återigen en sån här slitvarg som kämpade, precis som Strindberg och många av de här andra, säkert för att få göra just det där som jag hade önskat. Och jag tror att skulle han själv få sätta fingret på det, så är det nog de här dokumentärfilmerna som han vill ska liksom leva kvar. Så, och med de orden tänker jag att vi avslutar. Jag hittade en bonusbild från Henrys fik. Det kanske är någon av er som var här och dansade, jag vet inte. Jag kom på att jag har den här. Från, måste ju vara från 60-talet någonstans. Nej, du känner inte igen henne, Tugga. Nej, inte henne. Svämpas känner alla till med bergbilarna. Ja, och med Monica, de är fortfarande tillsammans och träffades på hennes väg på 50-talet. Och bor i Sköndal. Och vår saga slutade lyckligt. Tack så mycket för en vandring i kulturhistoriska spår. Och vi går tillsammans mot Visitor Center. Tack så jättemycket.